Paneldiskussion, rubriken resurssmart frågetecken. Vad kan väl vara mer ett signum för våran tid, va? Hållbar utveckling, ta ansvar för vår omvärld och våran miljö. Mycket svårt, mycket intressant, men av det skälet så har vi också riggat med en mycket eminent panel. Flera av er har ju talat tidigare och har ju då låtit plenum veta vilka ni är, men det gäller inte alla. Och då skulle jag först av allt vilja börja med att du, Patrik, min kära kollega, berätta vem du är och var du jobbar någonstans. Hej, hej allihopa. Jag heter Patrik då och jag är kollega då. Jag kommer från Riksantikvarieämbetet på ett ställe som heter Svensk museitjänst. Vi tillhandahåller i väldigt hög utsträckning då föremålsarkiv till museer och andra som förvaltar kulturarv. Och däribland mycket konstsamlingar. Tack. Per från Nationalmuseum, har du möjlighet att göra oss den äran och berätta vem du är? Ja, jag är ju Per då. Ja. Per Lindblom och jag är enhetschef på konsthanteringen på Nationalmuseum. Vi är för tillfället väldigt många för vi har en stor magasinsflytt. Det är 21 personer som jobbar i min enhet idag. Men runt jul så blir vi ungefär hälften igen. Någonstans där. Lite beroende på hur allt går. Ja, det är jag. Vi har utställningstekniker, magasinsförvaltare och packmästare då, som yrken på i min enhet. Så vi har ingen ljussättning, inga snickare. Mm. Tack Per. Då skulle jag vilja börja med att ställa en första fråga till Karin. Karin, vi jobbar ju på institutioner av olika slag med att ha en hållbar utveckling. Där vi samtidigt vill ta största möjligaste ansvar över det som vi har att förvalta. Jag tänker kanske framförallt på konsten och publiken. Det kan finnas möjligheter där detta kommer i kollision ibland. Så vad är det vi framförallt skulle behöva bli bättre på om vi tänker att vi är en gemensam bransch som har en gemensam riktning för att göra det bättre för dessa storheter? Vad borde förbättras? Ja, denna stora fråga tänkte jag inleda så att jag tror dels att varje institution verkligen kan se över hur man arbetar med, låt säga, utställningar, med samlingar, med hur man också arbetar generellt när det gäller ett klimattänkande och ett hållbarhetsperspektiv. Men sen har vi också en global situation och den internationella värld som man också förhåller sig till. Och där tycker jag mig ha märkt genom åren att visst, man ska kämpa på den plats man är, självklart. Men det finns också nätverk som är nationella men med internationell bäring, till exempel ICOM, det kan finnas BISO-gruppen och andra sådana sammanhang där personer ofta från större konstinstitutioner, inflytelserika museer också kan påverka i en hel bransch faktiskt. Jag har ett exempel och det var, jag var ju länge på Nationalmuseum, kollega då med Per tidigare och då var det mycket diskussioner om hur rimligt det var att kurirer på museer, konstmuseer runt om i världen skulle åka business class alltid, låt säga över Atlanten till USA. Jag gjorde det själv ibland. Det var väldigt bekvämt och trevligt och gott, men det var oerhört dyrt. Det var enorma summor för de här kurirresorna. Och då bestämde man sig för att ha en fördjupad diskussion inom den här BISO-gruppen med de så att säga, tunga, stora konstinstitutionerna ute i världen. Och efter det blev det faktiskt en förändring. Så att sen numera åker man ju economy class faktiskt. Och det är ju helt naturligt egentligen. Det blir lätt trender och jag vågar påstå att ibland är det kanske de största, tyngsta institutionerna med de största resurserna och mest medel som också sätter lite agendan för kraven när det gäller till exempel transporter och
klimatlådor och annat. Självklart ska man ha den högsta säkerheten och det bästa klimatet, självklart. Men det blir inte alltid så lätt kanske för institutionerna att klara av de här kraven om de triggas upp så att säga mer och mer. Det var bara en allmän reflektion över att jag tror att man visst ska fundera över naturligtvis på varje enskild konstinstitution hur man hanterar de här frågorna och vara kreativ, visionär också. Att kanske inte göra som man alltid har gjort när det gäller ett resurstänk. Men sen har vi också sammanhangen med påverkansmöjligheter. Påverkan via nätverk, förändring kan ske. Du har själv varit med om det och sett det. Man anar att du också har en förhoppning om att, som du nämner, stora institutioner ska... Då tänker du inte på Valdemarsudde, eller? Ja, vi är gärna med där. Ja. Vi är ganska stora vi också, ja, i sammanhanget. Men alltså, det jag tycker är... Alltså, det är väl det att nu när hela omvärlden... Vi förhåller oss ju ändå till en omvärld och alla bör ju dra sitt strå till stacken ändå när det gäller klimatfrågan och så. Och jag tror att det växer och verkar växa mer och mer inifrån också. Att den här typen av diskussion som vi för nu till exempel är inte säker på att den hade varit lika naturlig för 10 år sedan. Egentligen. Tack Karin. Lars. Vi sågs för första gången. Nu tänker jag bli lite personlig. Jag kommer snart till en fråga som är väldigt offentlig, tror jag. Hoppas det i alla fall. När vi sågs för första gången så var du väldigt noga med att ska vi samarbeta med varandra, då måste det vara tydligt fokus på hållbar utveckling. Vi måste bli duktigare att samarbeta med varandra och ta hand om de få resurser vi har, för de kommer knappast att öka. Och kraven kommer, vad det verkar, kanske inte att bli mildare. Och nu är vi här. Så utifrån ditt arbete, vad skulle du vilja se ske en förändring på? Ja, det är väl, man kan väl säga att det är två huvudsaker. Där det ena rör packmaterial. Och då det fina ordet återvinning. Att om man nu mjukpackar, vilket jag då tycker man ska göra så mycket som möjligt inom landet under de årstider som det är möjligt, för att undvika användandet av lådor. Se till att man har en sån bubbelplast, säger vi, som faktiskt tål att återvinnas och återanvändas vid nedpackning igen. Till exempel genom att man har tejper som inte sliter sönder plasten och som helt enkelt inte, alltså som gör att man måste slänga bubbelplasten efter en gång. Och jag menar, jag tror att de flesta här som har sysslat med att packa konst lär sig delvis att hata tejp. Därför att alltså det finns tejper som är jättebra och som släpper fint, och sen finns det tejper som bara sliter sönder allting. Det finns transparenta tejper som man inte ser knappt, vilket gör att man till slut nästan måste klippa upp plasten. Och då använder man en sax i närheten av en oljemålning. Och det är inte heller jättebra. Och det är ju ganska små saker. Alltså tejp. Kan man börja hitta tejper som är bra, så kan man också börja återanvända packmaterialet på ett bättre sätt. Eller alltså Tyvek, som också slits sönder av för kraftiga tejper som man då slänger. Så det är inte så stora saker, utan jag tror att hela tiden det är de här små grejerna som man kan bygga vidare på hela tiden och som sen till slut leder till en allmän förbättring. Och att det finns standarder. Och då är det ju just så som Karin sa, att det är de stora institutionerna, det är kanske med Icon kanske allra högst, som kan börja påverka mindre. Så att även om jag gärna skulle tycka att det är kul om vi kunde påverka samhället härifrån, så kanske vi inte kan göra det direkt. Men om vi kan väcka frågor om såna här saker, så kan vi åtminstone göra det indirekt. Och jag menar, det spelar egentligen ingen roll vem som börjar, bara det blir ett bra resultat i slut. Det andra gäller ju kanske då
eller gäller ju transporter. Vissa institutioner har emellanåt krav på att deras verk ska gå från dörr till dörr till exempel. De får inte stanna någonstans och plocka upp något annat verk. Och det betyder ju att om vi till exempel ska låna från två institutioner, kanske det kräver att vi bokar två transporter med två lastbilar som kör två gånger istället för en gång. Så att det här är också en sån sak att ett samarbete mellan institutionerna skulle underlätta och ta bort en transport. Ta bort lite avgaser i alla fall. Så att det är väl två saker. Och sen finns det naturligtvis tusen andra, men det är väl de två som jag mest har tänkt på. Tack så mycket. Per, Nationalmuseum, samverkan, samarbete, jobba i nätverk. Hur ser du på den frågan? Eller det svaret snarare på utmaningen att jobba med hållbar utveckling. Delar du den bilden? Ja, absolut. Vi måste väl alla liksom ta tag i det där ordentligt. Och jag tror att det är många områden man kan jobba med det på. Men det behövs ju nya standarder, absolut. Det tror jag. Vi jobbar internt, har vi börjat jobba med mycket transporter i pallcontainrar där man har förstärkta mjukpackningar och gör skydda för att komma ifrån lådhanteringen. Men än så länge är det ju mest internt. Men jag hoppas väl att man kan se över att vissa saker så småningom kan vara mellan institutioner och så också. Men det är en bit att gå på väg dit. Är det något annat utifrån resurssmart-rubriken i relation till att ha en hög konstnärlig och publik verksamhet som du tycker är särskilt viktigt att nämna och kanske ta upp i ett sånt här sammanhang? Att vara resurssmart är ju inte bara liksom packmaterialet, det är ju hur man använder sin personal. Att man är beredd att gå runt, att magasinsförvaltare, packmästare, tekniker, att man delar på toppar och så. Det är också att vara resurssmart i allra högsta grad, att samarbeta med de institutionerna. Vi har ofta samma jobb som husgerådskammaren har på slotten, att helt enkelt byta så inte båda åker på slottsarbetena. Det är renoveringsjobb och så åker båda i varsin bil med dubbla resurser och ganska långt emellanåt. Flera sådana saker försöker vi att bli bättre på, men det tar ju en stund, men vi har i alla fall börjat med det. Sen kan vi väl tänka på längre sikt också att man ännu mer, det sker ju idag, men ännu mer samarbetar svenska institutioner med varandra när det är kurirresor och så. Vi kan bli bättre på det, det tror jag. Tack. Patrik, som representant för vad som ibland kallas för museimyndigheten. Är det bekväm att vi säger museimyndigheten? Jajamän. Ja, tack. Kan det väl möjligen då ligga i den här museimyndighetens roll att åtminstone veta vad förväntningarna ifrån museerna är på museimyndigheten vad det gäller att tänka resursmål? Absolut. Gör vi det? Ja, men det här hjälper ju. Absolut. Bara idag har vi fått massor med goda tips och idéer och även lite förfrågningar. Det tycker jag har varit jättegivande. Och nu när man har pratat runt lite så ser man ju också att det pågår ju väldigt mycket samarbeten och diskussioner kring hur man ska kunna samverka kring de här frågorna. Det tycker jag är jätteintressant. Mm. Och vi har ju vår roll att fylla där och kunna bidra till att de här samverkan ska fungera. Mm. Det är väl, kan jag tänka mig, inte kanske läge att vila på lagrarna eller ta det lugnt, för att förändring sker alltid och kraven ställs alltid nytt. Men är det läge, skulle du säga, utifrån det här museimyndighetsperspektivet att vara positiv, förhoppningsfull eller vara negativ och dystopisk och orolig? Eller är det någonting där mitt emellan? Nej, jag tycker inte man ska vara dystopisk. Absolut inte. Mm. Jag läste en artikel igår från en väldigt känd professor inom det här med klimat och återvinning. Och han var inte alls dystopisk, utan tvärtom då. Han tyckte däremot att man måste sätta de här frågorna i centrum
Och det kan jag ju tycka att vi måste göra också. Inte förrän vi sätter dem i centrum och liksom utgår från dem som liksom lite medelpunkt, så kommer vi liksom nå hela vägen, tror jag. När vi gör det liksom med vänsterhanden, så då blir det lite så där halvdant. Men det här är ju någon växande rörelse som händer hela tiden just nu, så att jag tror att det kommer. Tack. Jag vänder mig till hela panelen. Om Patrik, utom möjligen då Patrik, om du inte har kommit på något nytt. Om det är som så att det Patrik säger stämmer, att det handlar om att sätta det i centrum. Jag tänker att det kanske kan bland annat handla om att sätta det som en del i ens verksamhet och i ens verksamhetsplanering, en del av ens identitet. Inte någonting som man gör sen, utan någonting som också har en relevans för arbetsmiljön. Även den psykosociala arbetsmiljön kanske. Hur gör man då för att sätta det i centrum? Ja, alltså, det är inte så mycket jag, men en av mina kollegor, eller våra kollegor, Erik, har ju sett till att vi har uppåt 30 olika sorteringar av diverse material, helt enkelt. Så att, och det är ju, vi försöker, det är ju svårt att få till det naturligtvis. Men det är väl just hela tiden det här att åtminstone försöka, att börja. Så till slut så kommer vi att sortera mer och mer material på rätt ställe. Vi kommer inte att blanda ihop. Och alla här som har jobbat vid utställningar vet ju säkert hur en soppåse brukar se ut när man städar undan den precis innan. Det ligger ju, allt ligger i den soppåsen. Så att om vi kan få till det då helt enkelt att när vi arbetar med utställningarna, slänger saker på olika ställen istället för på samma ställe, så är det lite. Men som sagt, jag tror fortfarande att det är de små stegen som ska tas innan man kommer inte nå hela vägen på en gång i alla fall. Nej, jag tror som du då, Lasse, att så här har vi har tillsatt en person som har just hållbarhetsfrågorna i fokus. Då förstås i dialog med alla andra på museet, så att det ska implementeras i verksamheten i sin helhet, där utställningarna förstås och samlingsarbetet är en del. Men det gäller också butiken till exempel. Vi återvinner numera alla kartonger. Vi har inga plastpåsar, det är bara så att säga papper som gäller. Och även restaurangen är ju en del av vår verksamhet, så att vi försöker få alla delar att tänka i den riktningen. Men jag tror att det är bra att ha en person, Erik Vadell, han är här i krokarna någonstans. Han har det som sagt på sin lott då, i dialog med museet i stort. Så det kan vara något, och att sträva efter att bli ett grönt museum. Då får man också en fin certifiering så småningom, så man kan vara glad och stolt över. Och vi märker ju också, tycker jag, här och säkert på alla andra konstinstitutioner, att våra besökare blir också är mer och mer intresserade av den här typen av frågor, och skulle säkert förr eller senare bli lite irriterade om vi inte tänkte i den riktningen. Men jag vill återgå lite grann till det här med transporter också, för att jag kan ju tycka att det vore väldigt trist om kostnaderna för transporter och den klimatpåverkan som det innebär med alla dessa transporter, ofta som är då, som Lars beskrev här, med bara någon enstaka eller två lådor i kanske över hela Europa, att den här typen av skenande kostnader och klimatpåverkan kan ju i värsta fall försvåra då i framtiden att göra intressanta utställningar. Och det vill man ju fortsätta med. Så att det vore ju fint om alla gemensamt kunde försöka sträva efter att kanske något tänka annorlunda och tänka nytt. Att man kanske med trots allt bibehållen säkerhet skulle kunna samtransportera i större utsträckning än vad man gör idag. Jag tror också på samverkan mellan museer nationellt, absolut.
och internationellt genom att man helt enkelt inte alltid bara verkar isolerat utan med andra. Och det gör vi ju, tycker jag, mer och mer hela tiden. Ni ibland kurirer åt oss till exempel, behöver vi inte vara ute och flänga och fara och förstöra miljön. Så att det finns mycket, men det finns mycket mer att göra förstås. Absolut. Det är bra. Ja, det har ni. Okej. Per, vilken roll, status, funktion? Jag förstår att ni tycker att det är viktigt, att inte minst du tycker att det är viktigt med resurssmart. Men vilken, som representant för Nationalmuseum, vilken roll i verksamheten har det resurssmarta tänkandet, skulle du säga? Ja, det är lite svårt att... Vi försöker ju, men vi har ju lång väg kvar, så är det ju. Vi gör ju på liknande sätt som Lars har beskrivit. Vi försöker ju... Du känner igen dig? Ja, sortera så, men det är mycket att göra. Det är mycket att göra och det är många utmaningar som är lite specifikt hur man är. Vi har väldigt utspridd verksamhet nu där Nationalmuseum har väldigt små bakomytor och det blir en motsatt effekt. Vi måste ta in inför utställningar så. Vi har inga lagringsmöjligheter. Så det är stora utmaningar där. Mm. Det är det. Känner du igen dig i beskrivningen av publikens förväntningar? Ja, absolut. Mm. Alla utgår väl idag ifrån att man ska ha ett större miljötänk. Mm. Men det är svårt. Det är det. Absolut en utmaning. Mm. Tack. Patrik, om du tänker dig en förhoppningsvis inte alltför avlägsen framtid där Riksantikvarieämbetet har en roll i detta nationella, kanske med internationella tentakler också, arbetet för att pusha en förändring sakta framåt. Vad är riskerna med det? Vi tänker att vi ändå finns till för ett par tusen museer, väl? Eller? Varav de flesta har någon form av objekt, föremål, konsthantering, samling, publik, utställningsverksamhet, fast eller tillfällig. Hur ska man göra för att få med sig alla? Det är min enkla lilla fråga, men inte helt irrelevant, eller hur? Nej, absolut. Väldigt relevant. Jag tänker alltså om 20 eller 30 år, beroende på när man frågar, och så ska ju vi vara klimatneutrala i Sverige och i EU. Då kan vi inte göra samma sak som vi har gjort tidigare. Vi måste tänka om lite grann då förstås och hitta nya sätt att göra saker. Och vi måste se till en politisk styrning som måste ut, och där har ju vi våran roll att fylla också, att vi ska stötta då i den biten. Det här är mycket bra. Ja, det finns massor med risker där förstås, men ja, också mycket möjligheter. Jo. Det gäller att se möjligheterna och inte riskerna, naturligtvis. Ja. Minimera dem. Jag skulle vilja ställa en fråga till hela panelen också som rör frågan om ni fick önska någonting vad det gäller att tänka resurssmart, som ungefär som Per nämnde tidigare, kanske inte bara handlar om en allmän samhällelig förändring, utan någonting som man har ett eget ägande över, som man kan påverka. Vad skulle det vara som ni skulle vilja se en förändring inom? Ja, jag börjar. Varsågod. Jag såg det här också, men det är någonting som jag och vi på Svensk Museitjänst tror väldigt mycket på. Det är ju det här att man delar resurser. Och det har jag sett och hört också att man gör i viss mån. Då. Det tror jag verkligen på i framtiden också. Några specifika resurser? Nej, både kunskap och tekniska resurser för att bibehålla kvaliteten och så vidare. Men då kan inte alla sitta på samma tekniska utrustning, för det har vi inte råd med liksom, i en framtid, tror jag. Och vad behövs för att komma dit? En museimyndighet till exempel som kan bidra till att vi delar lite resurser. Tack. Jag håller helt med där. Jag tror att samarbeta ännu mer då, det är jätteviktigt. Det tror jag.
att man inte åker på samma jobb för man är två olika institutioner. Det tror jag. Kan det, för jag vara kvar med en stund vid det där, Per? Kan det handla om att samarbeta och dela olika slags resurser? Vad tänkte du på då? Materiella resurser, kranar och sånt där? Personella kanske också? Ja. Jo, absolut. Det tror jag på. Mm. Men sen så beror det på vilken storlek på institutionen man är också. Liksom. Det, och vi, men jag tror på det. Jag tror vi har börjat, som jag sa, med hus i råd, till exempel. Som vi har väldigt mycket gemensamma intressen på slott. Men än så länge i liten skala. Mm. Men, ja. Tack. Delade resurser, det tror ju nog alla på. Och frågan är också när det gäller transportlådor, det har vi varit inne på, att inte så att säga vid varje tillfälle tillverka något nytt utan kanske återanvända, att hyra. Där har vi våra transportföretag som vi ofta arbetar med, och det är ju bara ett fåtal då som brukar vara aktuella, och där man väl också ser framför sig att, som det verkar, att det pågår mycket intressant utveckling och utvecklingsarbete på de större konsttransportörernas, på deras sida också, för att underlätta när det gäller den delen. För dels har ju faktiskt inte alla råd kanske att tillverka dessa lådor eller införskaffa dem, men att man kan dela på de resurserna, det tror jag vore bra. Och en museimyndighet, absolut, är jättebra, men det är också bra att man mellan institutionerna så där spontant fortsätter att dela på resurser och utveckla det mer också. Jag vet inte, det är något transportföretag här just nu. Det är lite intressant att höra hur ni arbetar med den typen av frågor. Där ser jag Transart, ja. Ja, hur gör vi nu? Ska vi släppa in? Vi har Lennart, tror jag, sitter där, va? Funkar det? Varsågod Lennart, beskriv var du kommer ifrån, tack först. Jag kommer från ett företag som heter Transart, som jag hoppas att ni känner till. Och jag har min kollega där borta som heter Elisabeth, sitter i den ändan där. Vi jobbar ihop numera. Och det är klart att resurser, de ska ju man spara på, om man säger så, och göra så mycket kombinationer som det går att göra egentligen. Och det här med lådor, vi kommer att visa exempelvis turtellådor på lagret imorgon som man kan hyra istället för att tillverka inför varje uppdrag. Så att bara det är en bra början. Det slängs ju otroligt mycket lådor och tillverkas helt i onödan egentligen. Så att hela transportbranschen, eller vi som är i denna nischen, vi jobbar ju på detta för att få fram så bra produkter som möjligt. Tack så mycket Lennart. Jag skulle vilja så här fråga också om, jag ser lite dåligt för jag har solen. MTAB. Här har vi MTAB. Ja, det är Mattias, MTAB. Jag är ju högst involverad i lådtillverkning eftersom det är min huvudsakliga uppgift. Och jag kan väl känna att problemet ibland är att också kraven är så högt ställda så att det är svårt att kanske kombinera olika lådor till olika verk. Så att kan man sänka standarden där lite, eller att allt inte kanske ska passa så där på millimetern, utan att man kan skapa ett lite mera utrymme för olika lösningar, så är det ju inga problem. Det låter mycket hoppingivande, det var bra. Så är det möjligt att tänka sig millimeter flexibla beställningar? Ja, de flesta lådorna är ju inte millimeteranpassade. Så att det tror jag absolut. Jag menar,
Det är ju ofta så att man i alla fall kanske måste anpassa inredningen en aning, oavsett vad. Så att det tror jag ju absolut. Och framförallt det viktigaste är väl ändå att man arbetar mot det hela tiden, tycker jag. Så att det är klart, det kan ju inte ligga och skaka naturligtvis, men det tror jag inte heller att de tillåter ändå. Så att absolut, det tror jag. Positivt. Per? Ja, nej, men absolut. Det finns ju också lådor där det är lättare att göra det. Till exempel när man har en inre kassett och så, och postklipp och så där. Det är lite mer flexibelt om man har olika storlekar. Det finns ju redan idag lite varianter på det. Nationalmuseum är ju också en institution som inte bara finns i Stockholm. Jo. Utan också på andra platser i Sverige. Är det en del i, eller kan vara en del i, att tänka resurssmart? Ja, vi har ju flera slott och så. Och sen har vi ju en... vi har ju ett nationalmuseum uppe i Östersund också. Mm. Som är på länsmuseet på Jämtli. Mm. Så där, men där försöker vi ju... vi har ju en här som vi brukar hyra in, Ted från Jämtli. Där, som... Vi försöker gärna hyra in på plats när det går, men det är bit blandat. Vi har fått lite beroende på. Det, tyvärr är det ju lite samma, det kan man också prata om resurssmart, det är ju utställningsperioderna. Det är ju en av de stora hinderna för att vara resurssmart när det gäller resurser. Och byta ut museerna emellan. Vi har alla samma utställningsperiod, samma veckor. Det stressar väl alla, även våra underleverantörer med transporter och så vidare. Förstår. Nu vänder jag mig till publiken, plenum. Har ni någon fråga till panelen? Förlåt, Tilde. Ja. Nej. Jag tror alla hörde den här frågan, eller? En fråga till publiken helt enkelt. Är det någon hugad konservator som vill ge ett inspel vad det gäller denna diskussion? Jag förstår. Får jag flika in? Jag tycker Katrins fråga här var verkligen viktig i sammanhanget. För att det är ju ändå så, om man ska få driva en utveckling framåt med nya packmaterial och kanske lådornas tillverkning och hur de ska te sig, att konservatorerna är med så att säga på det spåret. Och det är de väl vanligtvis i och för sig. Men art handling är ju också i mångt och mycket ett område som verkligen berör deras verksamhet också. Och konservatorerna är ju oerhört viktiga förstås med sitt bevarande perspektiv. Men jag tror nog att man måste ha dem med sig från början när man ska ändra en utveckling kring det här med packmaterial och annat. Så att det är synd att ingen konservator är här, tycker jag, idag. Det hade ju varit... Ja, men då är du där. För du gav det inte till känna, men då kan väl du... Alisa. Kom med mikrofon. Men vad ska jag säga? För att höra frågan är till. En konservators perspektiv vad det gäller att tänka resurssmart. Ja, jag tycker vi återanvänder alla våra små rosa tussar i arkeologiska samlingen. Men sen har vi ju inte så vansinnigt mycket stora utlån från Historiska museet. Det som har turnerat runt, nu är det just två stora vikingutställningar som har turnerat runt i världen. Där vi har haft ett samarbete med museumpartner i Österrike. Och jag vet inte hur pass resurssmart det har varit egentligen, för där har det ju varit en turné från Australien till New York liksom. Men resurssmart på det viset att det har varit samma
packmästare, det har varit samma transportlådor. Det har varit en rutin i hur man packar upp och packar ner för att göra det så fort som möjligt. Och det planerades väl liksom redan från början så att det blev en effektiv utställningsturné. Men i övrigt, hur resurssmarta är vi? Jag tror att vi är de som har återanvänt kapaplattor flest gånger i våra utställningstexter. Ja, och det blir ju väldigt mycket rota ibland grejer för att hitta på lösningar. Så att jag tycker också att vi är ganska just att vi återanvänder väldigt mycket i samband med utställningar och liksom rokader av föremål och monteringar och sådär, så försöker vi nog återanvända det vi har. Mm. Vi gör ju faktiskt, vi två brukar ju göra små utställningar i Gotiska hallen där vi faktiskt inte har någon budget alls. Det är bara vår egen tid. Och det bygger ju då på att vi återanvänder gamla montage och kapaplattor och allt som vi kommer över för att det inte får kosta någonting. Och nej, det är lite därför vi kan göra det också, för att det ryms inte i ordinarie budget. Mm. Nej, och anlita smeden som bor nära. Precis. Ja, jag vet inte om det var svar på något. Eller? Tack så mycket. Ja. Har vi fler frågor till panelen ifrån publiken? Då börjar det bli dags att runda. Ja, vi har en fråga här. Helen? Den är väldigt liten, frågan. Är det så att ni någonsin har, ni som tillverkar lådor och säljer lådor, till exempel transportföretag, har ni någonsin köpt tillbaka lådor efter att de har använts? Vi har inte köpt tillbaka, men vi har försökt att spara. Och sparar och sparar. Och samlingen liksom växer. Och jag har väl upplevt att det har varit ganska höga krav på lådorna som önskas. Så att det har varit svårt att kombinera med de begagnade lådor som finns på lager. Och till slut är det så mycket lådor så att så tömmer vi lådorna på material så att det går att använda då igen. Det som går. Så att, men vi jobbar väl på det. Och skapar liksom mera flexibla lösningar. Tack. Tack för frågan och tack för det kvicka svaret också. Vi har en fråga här. Alissa, tack. Här. Inte en fråga utan ett påstående. Mm. Då kommer jag på det här med resurshållbarhet när det gäller montrar. I samband med vår utställning Dodgy på IT Museum så var vi ute efter skyddsmontrar. Och då kom vi på att vi försöker hitta begagnade. Och vi kontaktade myntkabinettet, Historiska museet, diverse, för att få förslag på eventuella begagnade, utplockade montrar. Det kan ju vara ganska hållbart. Nu lyckades inte vi hitta, de var för små allihop, men tanken, tänker jag. Ja. Tack. Alissa, först här, Thomas. Hör ni mig om jag pratar utan mic? Jag tycker inte om att prata mic. Jag jobbar på Magasin 3. Jag har en stor samling. Ah, tyvärr, okay. Det går inte. Hör ni mig nu? Ja. Okay. Jag jobbar på Magasin 3. Vi är ett privat museum. Vi har ungefär 1000 verk. Vi har funnits i 30 år. Jag har jobbat där i 20 år. Jag klev in, förstod inte riktigt vad jag var. Har lärt mig allt efter varje år som har gått. Jag har varit med om precis allting. Jag har rest jorden runt eller jag har kört någonting i bilen själv. Jag har beställt de mest fantastiska lådorna och ibland så har jag liksom bara packat in någonting väldigt, väldigt enkelt. Ibland har jag varit lite stolt sådär. Ja, det är så häftigt med konsten för den är global och den rör sig och förflyttar sig blixtsnabbt. Och just nu
så har jag tänkt om ganska mycket och känner, men nu börjar jag känna mig lite förfärad över att den är global, att den rör sig liksom så lätt och flyter över hela världen. För konsten flyter. Och så brukar jag tänka så här, men gud, vi har ju fantastiska verk i vår samling. Och vi får väldigt många låneförfrågningar. Ofta så kommer de internationellt, sällan. De kommer från inifrån Sverige. Och ibland brukar jag tänka hur många av de här verken som vi har lånar man in från någon annat ställe, kanske internationellt, än att låna liksom inom landet. Mm. För inom landet har vi enorma samlingar som bara liksom göms undan. Och jag tycker det är jätteviktigt att man verkligen använder det som finns innanför landet. När det gäller transporter så är det liksom, jag är ansvarig för vår samling och jag har ganska mycket att säga till om. Jag vägrar att släppa iväg ett verk som åker ensam till en lastbil ner i Europa. Det gör inte jag, för jag har liksom inte samvet att göra det. Nu har vi lån som ska ut och resa, och då är jag glad när jag ser det. Men transporten delas av andra som också kan köra iväg gemensamt. Det tycker jag är jättebra. Lådor. Vi har jättemycket lådor på Magasin 3. Och jag försöker se till att använda lådorna om och om och om igen. Ta en stor låda, ta tre olika lådor, ha transportramar i lådorna. Du kan montera in, du kan använda dem gång på gång på gång, beroende på storlek och alltihopa. Man kan göra väldigt mycket själv. Man behöver inte liksom luta sig tillbaka mot transportföretagen. Lådorna, vad de är gjorda av, vikten av lådorna. Jag har varit på flygplan, jag har sett det mesta. Och jag känner ju själv lådorna som jag lyfter ibland och undrar, men gud, varför ska de väga så mycket? För vikten är också ett problem med lådorna. Det finns andra speditörer i Europa som har kommit längre, som ibland törs jobba med tunna, tunna material som jag uppfattar har med vikten och ganska positivt att göra. Inte nog med att lådan ska förflyttas, den ska också hanteras. Vi har ryggar, det är så många saker. Det finns oerhört mycket att göra, skulle jag påstå. Och det är rätt spännande och roligt att få vara med om och kunna förändra. Men man kan också förändra väldigt mycket själv. Mm. För mig är det konstigt ibland att jag köper en låda som kostar jättemycket pengar. Den står emot enormt mycket klimat. Ändå så stoppar den i en bil som i sin tur har det klimat. Och jag kanske till och med har plastat det som är i lådan. Så det blir liksom tre skikt av liksom skydd på något vis. För några veckor sedan så var jag ute och reste och då packade jag en hel utställning. Det var enormt stor volym och jag satte den i en 40 fots stor container som var styrreglerbar när det gäller liksom värme. Jag har gjort mätningar själv, jag har kollat. Man kan komma väldigt, väldigt mycket långt med många bra lösningar som finns. Och inte bara liksom att man är så sträng hela tiden, för ibland så tycker jag att det är så mycket strängt på museer ibland. Slappna av lite liksom. Ja. Tack så mycket, Thomas. Det var ett väldigt positivt inspel. Halla. Ja, hej, jag heter Hatla och jag jobbar som utställningsproducent på Arktes. Vi har pratat väldigt mycket om lådor och då vill jag bara också slå ett slag för återanvändning av utställningsscenografi. På Arktes så bygger vi väldigt mycket utställningsscenografi. Det är inte bara verk som hänger på vägg och sådär hos oss, utan det är väldigt mycket scenografi, väggar och annat som vi bygger flera stora utställningar varje år, och det kan kännas helt fruktansvärt att vi har sådana enorma byggen som bara går rakt ner i en container efter 4 månader eller vad det nu kan vara. Och där har vi börjat jobba mer på att försöka få iväg materialen åtminstone till återanvändning. Till exempel hade vi en utställning som blev kontorsinredning, och det var via utställningsarkitekterna faktiskt som den kontakten etablerades. Så det finns möjligheter att göra det, så det kan man tänka på. Ofta använder man ju skivmaterial, och det, ja, Marcus, min kollega här, han har ju till exempel byggt ett verktygsskåp som jag tror bestod av skivmaterial från 5 olika utställningar. Så det kan man också göra. Jag kan bara inflika här att det är faktiskt någonting som vi är bra på. Ni var ju några som var med Joakim från oss och lyssnade på det. Hur vi återanvänder utställningsscenografin. Så det är någonting, ja, som vi är bra på. Ja. Ja,
Klockan börjar att lida, tror jag, mot sitt slut. Det har varit en lång dag. Här på Valdemarsudde, en paneldebatt om resurssmart. Och hur man kan förhålla sig till det samtidigt som man upprätthåller en god kvalitet i sin publika verksamhet och sin hantering av konst. Jag vill tacka denna fina panel. Och innan jag gör det undrar om ni vill ge ett sista inspel. Då har ni möjligheten nu, inför kameran och allt. Lars, varsågod. Bra saker för framtiden är väl just, utan att smickra oss och er allt för mycket, sådana här tillställningar och att man utnyttjar dem, även alltså de digitala resurserna som Alissa pratade om till exempel, som finns på nätet som jag inte hade någon susning om helt enkelt. Där det då finns forum och digitala mötesplatser. För att det är inte så ofta man träffas så här. Så att, att bli bättre på att använda dem också är också ett sätt att utnyttja varandras resurser. Så att det är någonting som jag hoppas att jag själv ska börja göra. Tack så mycket, Patrik, Per, Karin och Lars. Det var en väldigt hoppingivande debatt. Det var inte alls vad jag hade trott faktiskt. Det är jätteupplyft. Tack så hemskt mycket. Och tack så hemskt mycket ni andra.